Men alltså köpa vektor känns ju, vad fan, ja. Sparar upp till M4 eller nåt sånt här shit. Men samtidigt, det kan ju vara bra med en bättre vapen. Fuck. Det är bättre att hålla ihop för fan. Nu fan, nu vi lämnar det ju. Jag har ingen ammo för fan. Köp ammo då. Men fyra. Kan man sälja tillbaka sakerna? Nej, det kan man inte. Helvete vad fort de springer nu. Det är
är ingenting. Men flytta på dig! Men vad är det jag fastnar i? Oj, oj, oj. Ja. Fulldäckad M4. Mm. Kom du till min sida och hjälp mig istället. Då kommer jag byta ut den mot en AUG-sen. Vad fan, du måste slå på mig, what the fuck? Vad fan kommer ni ifrån? Kan ni klättra också? Ja. Kepler, vad fan är det? Det är
Oh fuck! Han lockar hit alla för. Så värst mycket. Glöm inte nades, de är nice. De där jävlarna. En som är kvar någonstans tydligen. Nu sitter jag fast! Jag vart ju instängd då! Ja! Kommer jag också bli när som helst.
jag kom tillbaks. Japp, spring till din loop, August. Plocka allt. Jävlar! Det blir svårt. Jag matar ett helt jävla mag på dem och det händer ingenting. Kommer jag? Åh, oh, fuck. Men åh, oh. Nej framför mig alltså. Och så blir jag blockad av en zombiejävel. De är överallt. I närheten. Oj, jag dödade mig själv tydligen. Okej. Okay. Du dog din egen nade eller? Ja. Nej, du är ju seriöst. Du har lärt dig att du får använda nades för det här laget. Dog på exakt samma ställe. Mm. Du hoppar mellan husvagnarna eller fram och tillbaks? Ja. Oh. Mm. Och så failar du så är det typ 10 miljoner ungefär. Ja men typ. Ah, oh, shit, just det. Nu kommer de här brinnande jävla. Ja, oh, så ramlar jag ner mitt i alltihopa. Ah, nej! Ich bin sterben. Jag har ju för fan ingen medkit. Ja. Ta det. Nej, så pass. Nej, jag orkar inte. Vi är på samma ställe. Ja, samma ställe hela tiden där.
försöker hålla mig bort därifrån. Även nu igen. Är den jävla faxibruden också? Ja. Oh shit! Nu dör jag. Nej! Jag vill inte gå in. Jag får överleva 20 sekunder. Det är lättare sagt ju. Jaha. Ja, en har lämnat också, så det är bara vi två. Ja, det var vi tre nu. Sista rundan. Oh shit! Vad skulle du hit och göra? Jag? Fucking lura hit hela gänget. Ja, men nu är jag körd. Ja. Jaha. Nu får jag... Jag får ju lov att svika dig sen, ja. Så? Ja, jag vet ju den lov att han brukar köra Paladins med att lira. Vill ha Paladins? Ja, han har ju tydligen två pers med sig, what the fuck? Ja, ja. Vi får ju köra det här fler, mer sen. Så är vi fem om jag gör ju när. Nej! Ja, det är väl bara fyra pers i Paladins, va? Nej, det är inte fem. Jag har fem med det.
Oh shit. Oh shit. Nu är han ju. Fuck, i tur där, för jag dött där. Ja. Men då får jag fan lov att dissa dig. Ja, känns ju. Se till om man kan vara fem.